Tack, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till reservationen. Antalet asylsökande är nu det lägsta på 20 år. Det här citatet kommer från migrationsminister Morgan Johansson som aldrig missar ett tillfälle att påminna om det här. Det är faktiskt lätt att få uppfattningen att ministern är stolt och nöjd över de här minskade volymerna, just med tanke på att det konsekvent används som argument för att visa på att regeringens strikthet i migrationsfrågorna ger resultat. Fru talman, jag håller med om att det är till gagn för riket att antalet asylsökande har minskat kraftigt under 2020. Det kommer i sin tur att ge effekt på antalet efterföljande anhöriginvandrare. Det kommer att ge sekundäreffekter vad gäller den hårt sargade integrationen i landet. Ska vi ha en chans att börja plåstra om våra utanförskapsområden och sprickorna i välfärden så är ju det här ett måste. Men, fru talman, problemet är ju att det här beror på en världsomspännande pandemi som heter corona och ett virus som kallas för covid-19, inte Morgan Johansson. Faktum är ju att ytterst lite, ja egentligen ingenting, har hänt i restriktiv riktning i regeringens migrationspolitik under året. Tvärtom så har regeringen lagt fram ett urvattnat förslag från migrationskommittén som även Morgan Johansson vet inte kommer att minska några volymer. Migrationsministern uttryckte det här ganska tydligt när regeringen skickade ut förslaget på remiss att han är nöjd med de nivåer som Sverige har legat på de senaste åren. Alltså i storleksordningen 20 till 25 000 asylsökande. Och märk väl då att här inte inräknas den så kallade asylrelaterade invandringen, alltså anhöriga som får komma på skattebetalarnas bekostnad. Och sen dess så har regeringen, inspirerade av svensk migrationspolitiks crazy cat lady, Miljöpartiet, kryddat förslaget med nya uppluckringar, nya kryphål och nya undantag. Regeringen har ju själva verket inte tagit ett enda beslut för att minska den asylrelaterade invandringen till Sverige, utan precis tvärtom. När pandemin är över så är dörren till Sverige inte längre på glänt, utan vidöppen. Och om regeringen hade brytt sig om att göra seriösa konsekvensanalyser så hade det varit svårare att komma undan på det sätt som migrationsministern retoriskt gör idag. Men vem behöver konsekvensanalyser tycks tyvärr både regeringen och samarbetspartierna tycka. Fru talman, den här debatten handlar ju om budgeten inom utgiftsområde 8. Och allt det som jag nyss har sagt, det spelar faktiskt roll för hur kommande års budgetar ser ut. Och är det någonting som vi faktiskt kan slå fast efter det här jobbiga året så är det att volymerna inom migrationspolitiken faktiskt går att förändra. Precis som migrationsministern har konstaterat så är volymerna lägre än på 20 år. Även om det då fortfarande är en bit kvar till 1996 års nivå då färre än 6 000 sökte asyl. Volymerna av asylsökandet i Sverige är alltså inte en naturlag, vilket man har kunnat tro, utan någonting som i högsta grad går att påverka med politiska beslut, även utan corona. Och när vi har slagit fast det här, fru talman, så handlar det ju sen egentligen enbart om att bestämma var ribban ska ligga. Och Moderaterna, de sniffade lite grann på den här uppenbarelsen tidigare under året när de pratade om volymmål. Socialdemokraterna, de kontrade med sitt riktmärke. Och för mig så kan vi kalla det precis vad som helst, så länge det följs upp av reella beslut. Handling, inte bara ord. Så, politiska beslut kan alltså snabbt påverka volymerna. Och när vi har kommit så långt i den här logiska tankekedjan så kan vi ta nästa steg som är budgeten. Med erforderliga beslut, det vill säga med en sverigedemokratisk politik, så skulle vi snabbt kunna se en stor påverkan på den asylrelaterade invandringen. Dels genom genomförda lagar och förordningar, såsom till exempel första säkra landprincipen eller strikta gränskontroller. Dels genom den signaleffekt som det här sänder ut till omvärlden. Sverige är fullt. Välj ett annat land. Lägg inte dina surt förvärvade sparpengar på flyktingsmugglare som lockar med Sverige. Och samtidigt så genomför vi reformer av hela utlänningsrätten. Vi skärper kraven för anhöriginvandringen. Det är inte svenska skattebetalares uppgift att försörja din flickvän. Vi skärper kraven för att få arbetstillstånd i Sverige. Inga fler pizzabagare som arbetar för en svältlön.
Vi skärper kraven för att bli medborgare. Det ska vara en dröm att få bli upptagen till svensk medborgare. Det ska inte vara någonting man hittar i botten av flingpaketet. Och vi tar itu ordentligt med skuggsamhället och illegal migration. Med skärpta straff, fler kontroller, utbyggda förvar och en enad samhällelig front mot skuggsamhället. Allt det här det leder till drastiskt minskade flöden till Sverige, både direkt genom färre bifall och indirekt genom att färre väljer att söka sig hit. Sverige går från att vara världens mest blåögda land, där vi har varit naiva och vi såg det inte komma, till ett land styrt av ordning och reda, där man gör sin plikt innan man kräver sin rätt. Fru talman, det här påverkar naturligtvis budgeten inom utgiftsområde 8. Och förändringarna syns även i vårt budgetförslag. För nästa år så blir den sammanlagda budgeten inte så mycket mindre. Dels för att det tar tid att genomföra reformer. Dels så måste Migrationsverket och domstolen också få en ärlig chans att beta av sina balanser. Men vi kan redan där se satsningar på andra saker än vad regeringen vill. För att gå från massinvandring till ansvar och kontroll. Det är främst under efterföljande år som den här strikta sverigedemokratiska migrationspolitiken får ett rejält ekonomiskt genomslag. Och det handlar om att spara miljarder åt svenska skattebetalare. Främst genom att asylinvandringen i princip upphör. Men det handlar om betydligt större summor än så när man tittar på de indirekta besparingarna som en strikt migrationspolitik för med sig. Ta exempelvis Pensionsmyndighetens beräkningar som säger att en asylsökande som får uppehållstillstånd utgör en nettokostnad för pensionssystemet på 800 000 kronor. Kan vi minska den asylrelaterade migrationen med några tusen personer så är det alltså en besparing för svenska skattebetalare på miljarder även där. Eller ta Entreprenörskapsforums rapport om självförsörjning som visar att det tar i genomsnitt 12 år för utlänningar att bli självförsörjande i Sverige. Och då har man ändå lagt ribban så lågt för självförsörjning att man i praktiken hamnar under fattigdomsgränsen. Tittar man på grupper från vissa typiska asylländer så blir majoriteten aldrig självförsörjande. Och när någon inte är självförsörjande så är det ju underförstått att man försörjs av någon annan, alltså skattebetalarna. Och då har vi inte heller tagit upp sådana frågor som kriminalitet, där tyvärr överrepresentationen är mycket stor bland både första och andra generationens invandrare. Eller att en majoritet av alla arbetslösa och en förkrossande majoritet av alla långtidsarbetslösa är invandrare. Fru talman, vad som händer inom utgiftsområde 8, det har en enorm påverkan på det svenska samhället. Såväl ekonomiskt som för vår nationella sammanhållning. Allt hör ihop och kan vi bara börja med att erkänna det enkla faktumet så hade vi vunnit mycket. Tack!